Avståndet mellan Sjumilaskolan och Torslandaskolan i Göteborg är några kilometer fågelvägen. De båda ligger under samma stadsdelsförvaltning och har samma styrande politiker. Men de är som två olika världar. På Torslandaskolan har i stort sett alla helsvensk bakgrund och varenda en får behörighet till gymnasiet. På Sjumilaskolan har 98 procent utländsk bakgrund och bara hälften av dem går ut med godkända betyg. Effekterna blir ju att vi får en del av befolkningen som saknar möjligheter att ta sig in, överhuvudtaget in på arbetsmarknaden. Trots alla löften de, de, de kommer inte någon vart på grund av stängda dörrar. Och Då blir det ju att du har ingen utbildning, du har inte tillräcklig utbildning. Din svenska räcker inte, därför får du inte arbete. Då måste man gå tillbaka och kolla. Ursäkta, men hur kommer det sig att det här svenska inte räcker när de är födda i det här landet? Numera finns ett stort antal skolor i landet där så gott som alla elever har utländsk bakgrund. Och det är inte längre bara ett storstadsfenomen. Och man kan se mönster i Skolverkets statistik. Bland de tio skolor i landet som hade allra sämst betygsresultat förra året har nio av tio skolor mellan 80 och 99 procent elever med invandrarbakgrund. Och det är den här typen av skolor som nu dessutom tar emot majoriteten av det växande antalet nyanlända.